Tiden innan SIS var väldigt rörig. Väldigt mycket svängningar. Det var in och ut på BUP-akuten. Jag var uppe som mest i mitt självskadebeteende. Jag heter Olivia och jag är 20 år, född 2001. Och jag har diagnoserna ADHD och emotionell instabilitetspersonlighetsstörning och även PTSD som jag fick för 3 dagar sedan. Jag blev placerad från första början på HVB-hem för att min mamma inte hade möjligheten att tillgodose mitt mående på bästa sätt. Hon kunde liksom inte ta in, oavsett vad SOS, BUP, öppenvården, vad alla sa, när hon skulle ta bort rakhyvlar, ta bort mediciner. Hon förstod liksom inte. Så att hon tog inte bort saker och allting bara eskalerade. Så att jag blev placerad för att, jag menar, att jag inte skulle ta livet av mig. För att det var vid en överdos där jag höll på att mista mitt liv. Idag skulle jag inte säga att det har påverkat mig så jättemycket. Men direkt efter att jag hade varit där och det närmaste året efter att jag hade varit där, så var jag ju rädd för att säga ifrån. Jag var rädd för att visa känslor. Jag var rädd för att fråga om hjälp. Bara sådana här enkla saker som blev på ett helt annat sätt, för att när jag var på SIS, då blev jag bemött på ett sätt som jag inte ville bli bemött. Så att när man kom på utsidan, då var man rädd att man skulle få samma bemötande. Drömmen är väl att bli socionom. Men först att plugga upp mina betyg, men sen det slutgiltiga målet är att bli socionom och jobba på HVB-hem och hjälpa ungdomar som har psykisk ohälsa.